god lördagsmorgon och välkomna till kökets baktips. Idag ska jag göra rimbobullar som är en frasig bulle, likt ett enkelt vinerbröd fylld med en vanilj- och hallonkräm och toppad med en glasyr. Och jag börjar med deg. I många bulldegar brukar vi prata om rumstempererade ingredienser, men i rimbobullen, där är det kalla ingredienser. Och just det här kalla smöret och de andra ingredienserna kommer göra att de blir så där extra frasiga, lite så här vinerbrödsaktigt. Så egentligen är det inte så mycket bulle, men det är ju inte jag som har kommit på, det är Ingrid i Rimbo. Är bulldegen färdig. Jag kommer behålla den här i kylen under tiden för jag vill att den ska vara så kall som möjligt för då är den enklare att kavla. Och förresten, när Ingrid som jag nämnde, hon var ju den som kom på själva rimbobullen 1956 tror jag. Och hon ville inte kalla bullen för Ingrid Bulle, så att därför blev det en rimbobulle istället. Nu ska jag göra själva fyllningen och det är en vanilj- och hallonkräm. I grund och botten en vaniljkräm, bara att jag har dränkt i lite hallon. Och nu har jag färska, men har man inte det så använd frysta. Så kan man ju sila bort hallonfröna, men jag tycker att det kan vara ganska härligt att behålla lite hallonkänsla, så jag kommer behålla dem i min. Det enda jag lyfter bort är vaniljstången. Så då är degen helt kall. Och därför har jag även ställt in krämen i kylen, för att det underlättar ganska mycket om allting är kallt just till det här baket. Så jag kommer ha lite mer mjöl på. Och nu ska jag kavla här till en rektangel, så kommer jag skära som rutor kan man säga. Ungefär 7-8 cm gånger 7-8 cm. Så att det blir liksom fyrkanter. Och sen så blir det som en liten klick med den här hallon- och vaniljkrämen i mitten. Och sen viker man ihop kanterna. Så det kommer se ut precis som ett vinerbröd. Fast det är rimbobulle. Klick centrerat i rutan med hallon och vaniljkräm. Sen så kommer jag bara nypa ihop kanterna och lägga på plåten. Och sen så när alla är på plåten så ska de få jäsa under bakduk i 2 timmar. Är klar så fort alla ingredienser är i och den är liksom jämn i konsistens. Nu kommer jag fylla den här på spritspåse i väntan på att bullarna ska bli färdigjästa och så småningom avbakta. Och jag bakar dem på 230 grader i ungefär 6-8 minuter. Svalna av något nu innan jag går på med den sista glasyren. I ärlighetens namn kanske lite mycket fyllning, men de blir fina ändå och framförallt så kommer de ju bli supergoda. Receptet finns som vanligt på köket.se. Ha en fantastisk helg, ut och gör någonting härligt och baka de här. Hej då!